Ich liebe dich. Som betyder jag älskar dig. Och jag älskar kanske jag. Jag älskar dig som människa. Jag har knappt lärt känna dig. Får man vända sig om? Jag gör det nu när du har svarat. Ja, det är bra. Du har 2 000 kronor, det är rätt svarat.